Ja, Linda, tack för att du är här och hjälper mig när jag ska kolla upp min prick. Mm. Det känns bra att jag inte är själv nu när jag är så pass sjuk som jag är. Sjuk, du har en liten prick på pillefjongen alltså. Det är inte oroas för. Men titta, där är en apotekare. Fråga henne. Ja, ursäkta. Hej, jag skulle behöva lite hjälp. Ja, du skulle behöva det va? Men då får du ta en kölle här. För mycket att göra här idag. Kan vi ta din tur nu då? Jo, så här då. Det är så att jag har en liten prick på... Vad var ordet du använde, Linda? Pillefjong. Det var bra. På pillefjongen. Pillefjong, ja. Så jag undrar, vad har ni mot sånt? Jag vet ju inte. Det kan ju vara vad som helst det där. Det kan vara vanlig förkylning, klamydia, gonorrhea, HIV, cancer. Men jag ska ta mig en liten kik själv, ja. Va? Men då kanske jag ska gå till vårdcentralen istället. Nej, jag är praktiskt taget läkare, jag också. Vänta, fast är inte du apotekare? Lite som Piggelin och Perrosplit brukar vi säga. Glass som glass. Vi jobbar båda inom vården. Ska vi ta oss en kik då? Jo, men vi gör väl det då. Ja. Men jag vill väl bli frisk, Linda. Jag har redan blockat mig idag. Ja. Men låt mig vara. Jag vill bli frisk. Komsi, komsi. Okej. Så. Jag förstår. Barbara, Barbara. Vi kan komma och kolla på en kille med problem på fillefjongen. Ja, vad är det här då? Ja, jag ser. Ja. Det ser lite ut som en tis pekfinger om man kissar lite. Intressant. Ja, intressant. Professionell Barbro. Ja, det kan ju vara en mängd olika saker i min bedömning. Det var min bedömning också, så då har vi en samlad. Tack så mycket Barbro, ses vi på lunchen sen. Ja, hej då. Hej. Det blir 899 kronor för den rådgivningen då. Kort eller kontant. Men nu går vi. Hej. Barbro, hämtar du avbetalningsplanen? Ja, jag har den här. Jag var nästan lite hungrig, ska vi gå och ta lite lunch? Ja, man blev hungrig efter att ha sett den där pillefjongen. Ja. Såg lite ut som en uppsvälld varmkorv. Ja, vi går och äter korv idag. Har vi korv? Ja, det har vi hemma. Då går vi efter det. Det har vi Hej! Kul att ni har hittat till Petres YouTube-kanal. Det är vi som är 22 kvadrat. Och här laddar vi upp ett nytt klipp varje fredag. Varannan fredag en busringning och varannan fredag en sketch. See you next time!